Så vi ska börja just med långt och brett, och det är en mantra som ni ska ha med er. Långt och brett, så sträck upp er så långt det bara går. Och så har vi breda axlar där axlarna är ut till sidan. Och när vi blir längre där och får bredare axlar, då tar vi bort lite härifrån. Så då blir midjemåttet lite smalare. Det var det jag skrev här i inlägget. Idag så ska ett midjemått drastiskt minskas här. Vi ska andas lite också, så vi utgår från den här stolta hållningen. Sätter lillfingrarna på höftbenskammen, tummen på nedre revbenen. Vi tar tre upp andetag i varje inandning. Ska ni tänka att avståndet mellan lillfingrar och tumme blir större. Så vi lyfter bröstkorgen här. Andas in, lyft upp. Andas ut, håll höjden. Och då får ni trycka med magen för utlyften. Så pressa magen där för utlyften. I nästa inandning höjer vi upp ännu lite till. Behållning av höjden. Tryck med magen för utlyften. Nu får ni börja hjälpa till med lite ryggfiléer här. Nästa inandning, lyft upp ännu lite till. Behållning av höjden. Pressa med magen där, och här får ni hjälpa till med ryggfilé, kanske med rumpa och lår också för att få ut luften. Jättebra där. Perfekt. Och slappna av igen där. Så där, andas och sträcka ut sig, det kommer vi upprepa i lite olika varianter under passet. Han har fucking kan säga aj nu. Han har redan fått muskulärerna här. Sen en sak till som är väldigt grundläggande i det här konceptet, det är att när man böjer sig, då är det höften som ska göra jobbet. Vi är vana att jobba med ryggen och böja den väldigt mycket, men den ska egentligen hållas väldigt rak där. Så när vi böjer framåt så gör vi det genom att böja i höften. Och tekniken där då, det är att man har vikten ganska mycket på hälarna. Tänker att det är liksom höften som går bakåt, och det är det som skapar framåtböjningen. Så ryggen är fortfarande stolt där. Sen när vi ska upp tillbaka, då är det höften som trycks fram där och trycks in liksom i kroppen, och då får vi tillbaka längden. Sätesmuskeln ska vi försöka få igång, för den har vi börjat använda bäst som sittkudde eller inte så mycket annat. Så vi ska känna lite på det. Spänn sätesmuskeln först här när vi står. Och sen när vi skjuter bak höften så tänker vi att vi bromsar med sätesmuskeln. Den håller emot lite hela vägen där. Det här är lite svårt när man inte har en svårt. Skjut bak höften där. Och när vi ska fram igen, då är det sätesmuskeln vi trycker med för att skjuta fram höften där. Yes. Vi ska hjälpa till lite. Vi trycker ut hälarna från varandra, så pressa ut hälarna. Då hjälper vi till att få lite lättare att aktivera sätesmuskeln. Pressa ut där, spänn rumpan här. Och så skjuter vi bak höften. Håll trycka utåt med hälarna hela tiden medan höften går bakåt där. Nu kommer gårdagens träning fram här. Och när vi ska upp tillbaka, fortsätt pressa ut där, så trycker vi med sätesmuskeln. Kom upp tillbaka igen. Yes. Vi ska testa samma sak med ena foten fram och andra bak. Så vi börjar med höger fot fram och vänster bak. Och då är det höger höften som kommer att jobba här. Så en framåtböjning är enligt samma princip, men det är höger höften vi jobbar med. Så tänk nu att någon drar i höger bakficka och liksom drar bak höger höften. Och det är det som gör att överkroppen faller framåt där. Sen när vi ska upp tillbaka, då är det höger höften vi ska trycka med. Och tryck ner höger hälen i backen för att liksom vända upp överkroppen där. Det är svårt att hitta. Det är svårt att hålla. Det är jättesvårt. Jag står ganska bredbent om ni vill. Så länge tårna liksom pekar rakt fram, så ni har bra balans där. Testa en gång till här, så tänker jag att höger höft åker bakåt där. Någon drar bak i bakfickan. Och sen när vi ska upp tillbaka, då spänner vi höger säte, tryck ner höger hel. Kom upp tillbaka. Yes. Det är lätt att det blir ryggmusklerna. Så. Mycket lätt att man får ryggmusklerna med istället. Testa på andra sidan också. Vänster fot fram, höger bak. Yes, och så drar vi bak där, vänster höften bak, överkroppen åker fram. Och så när vi ska upp tillbaka, så tryck med vänster säte, tryck med vänster hel för att vända tillbaka. Testa en gång till där, dra bak vänster höften. Och när vi ska upp tillbaka, tryck vänster höft och tryck ner vänster hel i backen för att komma tillbaka. Yes. Så det här är lite basic som kommer att komma igen sen så småningom. Men då ska vi börja på själva träningspasset. Det kommer att vara ganska lugnt tempo här, och märker jag att det är lite tufft för någon, så kommer jag kanske att sticka in lite alternativ åt er, så att ni fortfarande kan göra det, men de andra kanske får inte större utmaning om det är så att det är muskler som är för trötta. Står ungefär axelbrett med fötterna där. Yes. Känn att ni låser upp knäna lite, att ni står och översträcker knäna bakåt, så ta lite lätt böj. Och så hittar vi långt och brett här i kroppen igen. Lång rygg och nacke, breda axlar där. Försöker vi lite böja framåt igen, så spänn ut fötterna lite från varandra, spänn sätesmuskeln, och så böjer vi lite framåt där. Så stannar vi där och tänk att sätesmuskeln är på jobb här hela tiden, pressa lite ut i hälarna där. Sätt ut händerna till sidan här, tänk att vi håller som en boll i varje hand här, så vi riktigt liksom spänner breda axlar här. Och så trycker vi ihop skulderbladen bak på ryggen där. Så riktigt öppna framsidan här, känna att bröstkorgen bara bänds upp av den här rörelsen.
Tryck ihop skulderbladen, dra ner dem på ryggen. Så tänker vi att vi pressar ner armbågarna mot höftbenskammen så vi riktigt jobbar mycket med baksidan där. Tryck ihop baksidan, dra ner på ryggen, håll lite där, det är jättebra. För vi fram händerna lite och när händerna åker fram här då kan man känna att höften liksom åker lite bakåt där. Så vi ska ha jämn vikt på fötterna, ganska mycket vikt på hälarna hela tiden. Sätt ihop händerna till en boll här framför. Ska vi lite jobba med jämvikten här över fötterna. Så nu tänker vi att händerna går uppåt framåt och då går höften lite mera bakåt. Så händerna lite uppåt framåt där och höften går bakåt så får vi lite mera framåtböjning i kroppen. Så trycker vi med sätesmuskeln, kom lite tillbaka med händerna och höften går framåt igen där. Känna på den här balansen på samma sätt. Pressa ihop händerna till en liten boll där. Skjuter fram händerna, höften går bakåt. Här jobbar sätesmuskeln mer och mer ju längre ner vi kommer. Och så trycker vi med höften, kom lite upp tillbaka, händerna går bakåt. Man ska böja knäna så mycket va? Vi böjer knäna bara så att de är lite upplåsta där. Det är höften som gör stora jobbet. Testa en gång till. Skjut bak höfterna, vikten är långt bak på hälarna. Och så när vi ska upp tillbaka, skjut fram höften, händerna kommer bak där. Det är bra. Vi går lite framåt fortfarande så vi har lite framåtböjning där. Höften är lite bakåt, vikten på hälarna där. Ja, händerna till en boll här, lyfter upp rakt framför kroppen här. Sen kan vi pressa lite med fingrarna mot varandra och det är för att spänna upp musklerna här. Så se att vi pressar så spänner vi upp lite runt axlarna där. Lyfter upp hela vägen här. Och här ska vi andas och bli långa. Så den här andningsövningen jag gjorde före, men nu tänker jag att händerna ska upp långt upp i taket där. Så andas in, lyft upp händerna. Andas ut, håll höjden och tryck med magen för att få ut luften. Spänn rumpa och pressa ut hälarna. Andas in, pressa upp händerna, andas ut, spänn rumpa, spänn mage, pressa ut hälarna. Andas in, skjut upp händerna, andas ut, håll höjden där, spänn magen, pressa ut hälarna, spänn rumpan, den ska vara med här. Jättebra där. Vi håller kvar fötterna utåt där, sätter ner händerna bredvid axlarna här. Tänk hands up position. Riktigt spreta ut händerna så vi får stora handflator här. Ska vi jobba lite med höftböjen igen här så fortsätt pressa ut i hälarna, skjut bak höften lite, sätesmuskeln spänner lite. Vi stannar lite där nere, pressa ut hälarna, spänn sätesmuskeln och så kommer vi lite upp tillbaks, skjut fram höften en aning där. Två stycken till kommer vi göra precis likadant. Skjut bak höften där, stanna lite där nere, pressa ut hälarna, spänn sätesmuskeln och så skjuter vi fram höften, kommer lite upp tillbaka. En gång till här. Skjuter bak höften, pressa ut hälarna hela tiden, stanna där nere, pressa ut hälarna, spänn sätesmuskeln och så skjuter vi fram höften. Sätesmuskeln trycker fram och vi går hela vägen upp på stålen. Jättebra där. Slappna av och skaka av lite här emellan. Ställer vi oss lite bredbent här så tänk dubbel axelbredd ungefär. Men fortfarande, ni kan egentligen svänga mattorna lite så det har ni bägge fötter på mattorna här. Så kolla här att tårna pekar rakt fram så att vi inte har fötterna i 10 för 2 utan tårna är precis rakt fram där. Sträcker vi upp oss igen, hittar långt och brett i kroppen här till att börja med. Lås upp knäna lite att vi inte översträcker knäna där. Och så börjar vi med att skjuta bak höften lite där. Så spänn sätesmuskeln, bromsa lite, vi lite framåtböjd ställning här. Kommer vi gå igenom lite samma rörelse som vi gjorde med fötterna mer ihop där. Så vi sätter ut händerna till sidan först, här, breda axlar. Tänk att vi håller bollar i händerna så vi riktigt spänner händerna runt bollarna där. Yes. Tryck ihop skulderbladen bak på ryggen där. Dra ner skulderbladen på ryggen. Känn att det riktigt bänder upp framsidan här. Tryck ner armbågarna mot höftbenskammen. Vi håller en liten stund där så vi riktigt jobbar med baksidan här. Känn att ni öppnar upp framsidan ordentligt. För vi fram händerna till framför kroppen här. När händerna kommer fram så ska ni känna att höften lite glider bak där för att hålla jämvikten. Det är bra. Ska vi känna på jämvikten igen här så när vi för händerna framåt och går höften bakåt. Så händerna fram, höften går lite bak där. Vi kommer ner tillbaks med händerna, höften går lite fram där. Yes. Så höften bak, händerna lite fram. Vi är raka och stolta i hållningen fortfarande. Höften går fram, händerna kommer lite tillbaka. En gång till likadant. Händerna går fram, höften går bak. Yes. Och skjut fram höften, sätesmuskeln trycker fram där. Vi stannar i lite framåtböjd hållning där. Så höften är lite bakåt, vi har en aning framåtböjning. Pressa ut hela med här också så vi får riktigt bra aktivitet här på utsidan i benen. Lyfter vi upp händerna hela vägen här upp.
Ska vi igen andas och bli riktigt långa här, så vi tar tre andetag. Lyfter upp händerna, inandning där. Och behåll höjd i utandning. Tryck med magen för att få upp luften här. Och andas in, tryck upp händerna. Andas ut, behåll höjden. Tryck med magen för att få upp luften. Pressa ut hälarna här också. Andas in, skjut upp händerna. Andas ut, behåll höjden. Tryck med magen för att få upp luften där. Det är jättebra. Tar vi ner händerna här. Kroppen är annars i precis samma position. Händerna kommer ner bredvid axlarna. Spräta ut fingrarna där så mycket som det bara går. Och så ska vi jobba med höftböjen lite här. Vi är långa i rygg och nacke, vi är breda i axlarna. Skjuter bak höften lite, bromsar med setesmuskeln på vägen ner. Stannar lite där nere, trycker ut hälarna där, spänn setesmuskeln. Och så skjuter vi fram höften, kom lite upp tillbaka igen. Och ner igen där, höften går bakåt. Setesmuskeln bromsar lite på vägen ner. Pressar ut hälarna när vi är där nere, stannar där nere. Spänner setesmuskeln och så trycker vi fram höften. Kom lite upp tillbaka. Det är svårt att spänna. Ja, det är jättesvårt spännande. Det är svårt att hitta den, men det är det som är poängen. Och en gång till kör vi lite bak där. Spänn setesmuskeln, bromsa lite. Pressa ut hälarna, vi stannar där nere lite. Fortsätt pressa hälarna, tryck fram höften lite. Vi stannar lite framåt lutad hållning här. Sätter vi ihop händerna här framför kroppen. Så pressa ihop händerna, pressa ihop armbågarna mot varandra. Nu är det viktigt att armbågarna hålls ihop hela tiden. Så vi skjuter upp händerna så högt vi kommer, men håll ihop armbågarna. Håll ihop armbågarna. Trycker upp där. Tryck så högt ni kommer, men armbågarna ska hållas ihop. Kom ner och slappa lite här igen. Yes. Skjuter upp igen där. Håll ihop armbågarna. Tryck ihop armbågarna. Stanna om det så att armbågarna vill släppa. Och så kommer vi ner tillbaka igen. Alla goda ting att träna. Så en gång till. Skjut upp händerna. Håll ihop armbågarna. Pressa armbågarna där. Tryck upp händerna så högt det går. Men armbågarna hålls ihop hela tiden. Och kom ner där. Och slacka ihop. Med händerna där. Vi trycker fram höften. Kommer upp till stående. Och skakar av. Bra jobbat. Jag får knappt ihop det. Nej, armbågarna går inte. Det är ibland de muskler som är lite för svaga, så vi hittar helt enkelt inte ihop där riktigt. Så att det kommer med tiden så småningom om man övar på det lite. Vi ställer oss med höger foten fram och vänster bak. Och här som sagt, ni kan stå ganska bredbent om ni vill ha bra balans, det är helt okej. Kolla att fötterna pekar rakt fram, och speciellt att den bakre foten också har fötterna och tårna rakt fram. Man kan tänka att bakre fotens yttre kant ska vara parallell med mattkanten, så det är nästan att tårna pekar lite inåt på bakre foten. Känner vi oss för först här att vi har ungefär 50-50 vikt på bägge fötter här, så känn efter lite där. Att ungefär lika mycket vikt på bägge fötter, och så hittar vi långt och brett här igen. Så lång rygg och nacke, breda axlar. Sätter vi händerna med handflatorna framåt, sätt in händerna mot höfterna där. Tänk att vi trycker ihop skulderbladen på baksidan, trycker ihop armbågarna och riktigt vänd upp framsidan här. Känn att vi öppnar framsidan på bröstkorgen som en bok där. Vi tar ett djupt andetag där vi försöker blåsa upp här i framsidan. Så andas in, blås upp framsidan där. Andas ut, behåll position. Bara tryck ihop skulderblad, tryck ihop armbågar, spänn magen där. Det är jättebra. Svänger vi på händerna här så vi får in tummarna mot höfterna. Tänk att vi ritar en linje med tummarna längs med sidan på kroppen här. När vi kommer till armhålan, då fastnar liksom tummarna i armhålan, men armbågarna fortsätter uppåt där. Sträck upp er så långt vi kommer här, blir riktigt, riktigt långa där. Och så fortsätter vi rita linjer med tummarna runt axlarna till bakom nacken. Lagar vi en boll med händerna bakom nacken. Fäller upp bollen här ovanför kroppen. Det är bra. Laga boll där, pressa ihop fingrarna mot varandra. Och här ska vi andas igen och bli riktigt långa. Så andas in, tryck upp händerna. Andas ut, behåll höjden, tryck med magen för att få ut luften. Andas in, tryck upp händerna där. Andas ut, behåll höjden, tryck med magen för att få ut luften. Andas in, lyft upp händerna. Andas ut, håll höjden och tryck med magen för att få ut luften. Det är jättebra. Fäller vi ner den här bollen rakt framför kroppen här. Så det är bara armarna som rör sig. Bollen är rakt framför kroppen. Pressa fingrarna mot varandra, att det spänner lite här runt axlarna. Och så tänker vi nu ska vi böja oss framåt. Och det betyder att höger höften, alltså där foten står fram. Den höften försöker vi dra bakåt. Medan händerna går framåt där. Så händerna är fortfarande vågrätt där. Kolla med främre knä att ni lite låser upp det. Ni inte står och översträcker främre knä där. Det är bra. Så där, kom lite upp tillbaka. Ni behöver inte gå så långt fram där. Perfekt.
håller där, så tar vi ner händerna på höfterna. Då sätter vi höger handen på framsidan av höger höft, vänster handen på baksidan av vänster höft. Ska vi känna på lite rotationer i höften, så vi vrider överkroppen ut mot höger, så över främre benet. Och då tänker vi att vi hjälper till med händerna, så dra bak med höger handen, skjutsa fram med vänster handen. Och när vi vrider, då kommer vänster höft och höger knä lite närmare varandra. Vrid tillbaks till mitten igen. Så drar vi igen, höger höft, höger hand drar bakåt, vänster hand skjutsar framåt. Vänster höft och höger knä kommer närmare varandra. Och gå tillbaks till mitten. Vi testar det här några gånger, så gå lite, studsa fram och tillbaks, ut och in i den här rotationen. Och hjälp till med händerna där för att komma in och ut i rotationen där. Känn efter lite där. Det är jättebra. Och så stannar vi i mitten sen där. Sätter vi upp händerna rakt framför kroppen igen här. Ska vi göra samma rotation men utan att vi håller i. Böj lite framåt i överkroppen där. Yes, perfekt. Jättebra. Så vrider vi lite ut mot höger. Och tänk på den här rotationen när vi hade händerna på höften. Så vänster höft och höger knä kommer lite närmare varann. Går lite ut. Och så går vi tillbaks till mitten igen. Bra. Går lite ut igen där. Vi går till höger. Andra hållet. Yes. Och kom tillbaka till mitten igen. Och den här gången vi går en gång till ut, men den här gången går så långt ut som vi bara kommer. Jättebra där. Och så lyfter vi upp händerna så högt vi kommer när vi är där ute. Kom lite tillbaka till mitten, säger du till där. Yes. Här står vi och så andas vi och blir långa igen här. Du kan sätta ner händerna på axlarna om ryggen säger till, så får du lite mindre hälstång där. Men vrid fortfarande lite ut till höger där. Yes. Här andas vi och blir långa, så andas in och lyft upp inandning. Andas ut, håll längd i utandning. Tryck med magen för att få ut luften. Du håller kvar där, bara ute till höger. Andas in, lyft upp. Andas ut, håll position där. Andas in, lyft upp händerna. Andas ut, håll position. Du håller dig i mitten här. Kom ner med händerna där. Kommer tillbaks till mitten här. Det är bra. Vi står i mitten där, sätter vi upp händerna bredvid axlarna här. Och nu ska vi jobba lite med höftböjen igen här. Så tänk att höger höften driver lite bakåt, överkroppen faller lite framåt. Bara en 5-10 cm. Och så trycker vi lite höger höften, höger häl ner i backen, kom lite upp tillbaka där. Igen, dra bak höger höften lite, överkroppen faller lite fram. Trycker med höger säte, trycker med höger häl, kom lite upp tillbaka igen. Och så kör vi en gång till samma sak. Dra bak höger höften. Överkroppen kommer lite fram. Tryck med höften, tryck med hälen. Kom lite upp tillbaka igen. Och så pressar vi med höger häl där. Kom upp och stå på bägge fötter. Raka upp kroppen. Och så slappnar vi av och skakar av lite. Jag känner mycket i det här. Vaden på vänster sida. Det här svårt att få det ben. Ja, motsvarande ben. Ja, yes. Det känns som någon sorts poseringsträning det här. Det gör att hållningen blir bättre. Ja. Så blir det. Och hållningsmusklerna är väldigt statiska muskler, så därför är också träningen väldigt statisk och långsam, för de ska orka länge hålla. Mm. Jag tänkte, där känner du i ryggen mycket när vi vrider, så stanna antingen bara här istället för att lyfta upp, eller så stannar du kvar i mitten bara och andas där. Vi har lite annan träning i botten här nu, så det blir för tufft med både och. Vi ställer oss med vänster fot fram, höger bak. Så känner vi igen här att vi ungefär viktar bägge fötter 50-50 här, så hitta den positionen. Kolla bägge fötter här nu, att framförallt bakre foten, tårna pekar rakt fram eller möjligtvis lite inåt där. Yttre kanten av bakre foten och mattkanten är parallella med varandra. Yes. Så hittar vi långt och brett igen här. Lång rygg och nacke, breda axlar. Sätter vi handflatorna framåt, lillfingrarna går in mot höften där. Pressa ihop skulderbladen, pressa ihop armbågarna bak i där. Tänk att den riktigt bänder upp framsidan. Vi tar ett djupt andetag, försök blåsa in luften fram i bröstkorgen här. Riktigt brösta upp här, andas ut, håll position och tryck med magen, pressa ihop skulderblad, pressa ihop armbågar där, jättebra. Svänger vi på händerna så tummarna kommer in mot höfterna, så ritar vi en linje med tummarna upp längs med sidan här, låt tummarna fastna i armhålan, fortsätt uppåt med armbågarna där, sträck upp ordentligt här, det blir riktigt långa, och sen fortsätter vi med tummarna runt axlarna till bakom nacken, laga som en boll bakom nacken, hissa upp bollen här högt upp. Yes. Och när vi står där så andas jag och blir riktigt långa igen här, så andas in, skjut upp händerna, andas ut, håll längd och tryck med magen för att få ut luften. Andas in, skjut upp händerna,
Andas ut, håll längden där, tryck med magen för att få upp luften. Andas in, skjut upp händerna. Andas ut, håll längden, tryck med magen för att få upp luften. Det är bra. Här drar vi fram händerna här. Ryggen är kvar på samma ställe. Händerna rakt framför kroppen. Så tänker vi att nu ska vi fälla fram över kroppen, men det gör vi genom att dra bak vänster höften. Så vänster höften går bakåt, över kroppen kommer framåt där. Det är jättebra. Och då känner ni belastar lite mer på främre benen när vi kommer i den här positionen. Kolla med främre knä att vi lite låser upp där ni står översträcker främre knä där. Det är bra. Ta ner händerna på höften igen, så vänster hand på framsida, vänster höft, höger hand på baksida av höger höft. Och nu vrider vi ut till vänster och tänk att vi hjälper till med händerna. Så dra bakåt med vänster handen, skjuter fram med höger handen. Och då kommer höger knä och höger höft och vänster knä närmare varandra. Gå tillbaka till mitten igen. Testa igen där, dra bak vänster höften, höger höften kommer fram. Höger höft, vänster knä närmare varandra. Kom tillbaka till mitten igen där. Testa att studsa fram och tillbaka lite i rörelsen här några gånger. Så vrida fram och tillbaka lite där. Känn på studsen där fram och tillbaks. Jättebra. Så ryggen är egentligen ganska stilla när vi gör det här. Det är höften som all vridning händer. Bra. Stannar i mitten där sen. Sätter vi upp händerna till en boll här framför kroppen igen och pressar ihop fingrarna där. För riktigt aktiverar här runt skulderbladet. Och så provar vi lite rotationer igen här. Så vrider lite ut till vänster. Känn att höger höft, vänster knä kommer närmare varann. Och kom tillbaks till mitten. Vrid lite ut till vänster igen. Och kom tillbaks till mitten. Och så vrider vi ut till vänster. Gå så långt ni känner att ni kommer där. Och så stannar vi ut till vänster här. Ja, känn efter lite här. Minska lite på rotationen av ryggen säger till. Lyfter vi upp händerna så högt vi kommer där. Och här ska vi igen andas nu. Så vi tar tre upp andetag. Vi är riktigt långa. Så andas in, skjut upp händerna. Andas ut, behåll längden där, tryck med magen för att få upp luften. Andas in, lyft upp händer och bröstkorg där. Andas ut, behåll längden, tryck med magen för att få upp luften. Andas in, skjut upp händerna, blir riktigt långa. Andas ut, håll längden, tryck med magen för att få upp luften. Och så fäller vi ner händerna till vågrätt igen här. Kommer tillbaks till mitten där. Det är fortfarande lite framåtlutade här. Sätter händerna bredvid axlarna här. Sprider ut handflatorna, så riktigt breda handflator där, breda axlar. Och så böjer vi lite i höften, så dra bak vänster höften, överkroppen kommer lite fram. Och så trycker vi vänster höft, vänster hel ner i mattan där, kom lite upp tillbaka. Skjuter bak vänster höften. Och tryck vänster sätet, tryck vänster hel ner i mattan, kom lite upp tillbaka. En gång till likadant, skjut bak vänster höften. Och tryck med vänster sätet, vänster hel ner i mattan, kom lite upp tillbaka igen. Fortsätter vi trycka med vänster hel ner i mattan. Kom hela vägen upp och stå igen. Det är jättebra. Och så bara skakar vi av lite. Ruska lite i armar och ben. Det är jättebra. Jag blir trött i axlarna av det här statiska mycket hålla. Absolut, men skulderbladsmusklerna är oftast ganska dåligt tränade. Och när vi har mycket telefonarbete, mycket skärmarbete så hamnar vi lätt hit fram. Och nu gör vi något helt annat, så vi är i en position där de inte alls är vana. Man ser på dig att du har gjort det faktiskt den helgen. Ja, det händer mycket här när man får styrkan att funka där. Också det här att man kan hålla ihop hela vägen. Det är skulderbladsmuskler som jobbar där. Och de är oftast ganska otränade. Tack nu! Yes, nu ska ni få komma ner och lägga er på rygg här. Alla var mot dig då, eller ska vi ligga kvar på sidan? Ni kan ligga så ni har sidan till att ni lite kan glutta på mig emellanåt här. Yes. Ska jag komma ner? Är det träningsverken från igår? Ja, det är Jag kommer i ett steg av de här övningarna vi ska göra nu och göra en nivå som är lite svårare, men man kan också hålla det på en lite lättare nivå. Så där ni som känner att ni har lite mycket träningsverk och inte kan falla med, så ni lyder mitt råd för det lättare i den övningen. För vi börjar med samma sak allihopa här. Så vi börjar först att vippa upp tår och fotleder mot ansiktet där. Så sätter vi stortårna ihop mot varann.
hälarna så är lite ut från varandra, så tänk att det ryms ungefär en fot där mellan hälarna. Så böjer vi lite lätt i knäna så knäna träffas där, att vi kan hålla ihop knäna mot varandra. Så vi har tår och fotleder uppvippade mot ansiktet, stortårna ihop här, knäna ihop mot varandra här. Pressar vi ner hälarna i mattan och drar hälarna lite mot höften så ni känner att baksidan på benen aktiveras här. Yes. Och minska lite på heltrycket om det är så att baklåren är för trötta från igår här. Så tar vi händerna, tänk att ni håller som en boll under varje handflata, men sätter ner fingrarna i golvet här bredvid höfterna. Så pressa ner fingrarna i golvet bredvid höfterna där. Fortfarande vippar vi upp tår och fotleder, tryck ihop stortårna, pressa ihop knäna, tryck ner hälarna i golvet, dra upp mot höften där. Så i den här positionen, tryck ner axlar och skulderblad i mattan, tryck ihop axlar och skulderblad, dra ner axlar och skulderblad mot höften där. Riktigt känna att vi spänner lite i ryggen där. Det är bra. Fötterna är kvar på samma ställe, vi pressar hälarna ner i mattan, tryck ihop knäna. Tar vi upp händerna till en boll här rakt ovanför kroppen här. Och pressa ihop fingrarna mot varandra så vi riktigt känner att vi spänner i armarna och aktiverar lite i axlarna där. Och nu ska vi andas igen här, men den här gången så är det inte längden som är intressant utan nu är det bredden. Vi kollar punkterna lite igen, vi har tår och fotleder uppvippade mot ansiktet, vi har stortårna ihop mot varandra, knäna ihop mot varandra, hälarna är ner i mattan, drar upp mot höften där, pressar med fingrarna och så ska vi andas och bli så breda som möjligt i bröstkorgen här. Så andas in och bli riktigt breda i bröstkorgen, andas ut, håll bredden så gott det går, pressa magen där, tryck ner, tryck tår, tryck hälar i mattan. Andas in, bli breda där, andas ut, behåll bredden, tryck med tår, tryck med knän, pressa hälar, pressa fingrar. Andas in, bli breda igen, andas ut, håll bredden där, tryck med tårna, tryck med knäna, pressa hälarna, dra hälarna mot höften, tryck fingrarna ihop och där också aktivera i axlarna ordentligt. Vi fäller upp den här bollen rakt ovanför huvudet. Inte så högt att det kommer ner i golvet där, men här försöker vi bara få längd nu, så tryck händerna så långt bort från kroppen som möjligt här. Fortfarande pressar vi stortår, vi pressar knän. Tryck hälarna ner i mattan, dra hälarna mot höften där. Håll spänningen där. Kom upp tillbaka rakt ovanför kroppen igen. Fäller ner händerna till bredvid höften igen här. Pressar ner fingrarna i golvet där. Och så bara släpper vi taget, slackar lite där och slappnar av igen. Jättebra. Skaka av lite emellan här. Vi börjar likadant igen. Vi vippar upp tår och fotleder mot ansiktet. Sätter ihop stortårna mot varandra. Hälarna lite ut från varandra. Böjer lätt till knäna så knäna kan tryckas ihop mot varandra. Pressa ner hälarna i mattan. Dra hälarna upp mot höften där. Och så tar vi händerna och sätter upp som en boll här rakt ovanför kroppen igen. Tänk vi, nu tar vi höger häl och sätter på ovansidan av vänster fotled här. Så sätt upp höger häl uppe på vänster fotled. Så tänker vi att höger knä vill över mot vänster knä vill över mot höger. Så vi ska korsa benen så mycket det går här. Så håll benen i kors och gott det går där. Så drar vi upp den här höger hälen längs med framsidan på vänster benet tills vi kommer upp till knä där. Så höger häl kommer upp till vänster knä. Så tar vi vänster hand, svänger upp handflatan mot taket, trycker lillfingersidan av vänster hand mot höger knä där. Så pressa höger knä och vänster hand mot varandra. Höger handen så sätter vi ner bredvid höften igen, så fingertopparna ner i golvet. Tänk att det är en boll under handflatan, pressa ner där. Kolla lite punkter här, vi har tår och fotleder uppvippade mot ansiktet på bägge fötter. Vi har vänster häl i golvet, drar upp mot höften. Bägge knän trycker över mot motsatt sida. Höger knä och vänster hand pressar mot varandra. Höger hand, fingrar pressar ner i golvet där. Känner att det spänner mycket på alla de här punkterna. Yes. Tar vi upp händerna till en boll ovanför kroppen igen här. Sätt ihop där, pressa ihop fingrarna. Och så släpar vi ut höger häl längs med framsidan på vänster vad där. När vi kommer ner till fotleden så ställer vi ner höger foten bredvid vänster där. Kolla positionen igen här, vippa upp tår och fotleder mot ansiktet, pressa ihop stortårna, tryck ihop knäna, hälarna i backen, hälarna drar upp mot höften där. Så tar vi vänster fot, lägger upp hälen på framsidan av höger fotled där. Tänk att knäna går åt varsitt håll där så benen går i kors så mycket det går. Vänster knä över mot höger knä över mot vänster. Och så släpar vi upp vänster fotled, eller vänster häl upp längs med framsidan på höger benet upp till höger knä.
Så tar vi höger handen, svänger upp handflatan mot taket, lägger höger lillfingersidan av handen in mot vänster knä där, pressar dem mot varandra. Vi tar vänster handen, sätter ner fingertopparna i golvet bredvid höften där. Tänk att det är en boll under vänster handflata, så det är bara fingertopparna ner i golvet. Kolla punkterna lite här. Tår och fotleder uppvippade mot ansiktet på bägge fötter. Höger hälen i golvet drar upp mot höften där. Vänster knä och höger hand trycker mot varandra. Och vänster hands fingrar pressar ner i golvet där. Det är jättebra. Yes, nu tar det på rätt ställen. Sätter vi upp händerna till en boll ovanför kroppen här. Så drar vi ut vänster hälen längs med framsidan på höger vaden. När vi kommer ner till fotleden ställer ner vänster foten. Kollar vi position lite igen, vippa upp stortår och fotleder mot ansiktet. Stortårna pressar ihop, knäna ihop. Hälarna pressar i golvet, drar upp mot höften. Vi pressar fingrarna ihop mot varandra. Och så bara tar vi ner händerna, slappna av lite emellan, skaka av lite. Det är bra. Yes. Vi kör en omgång till liggandes på rygg här. Och det här som det finns två olika nivåer. Den som vill göra det lite tuffare så ska få lyfta höften upp i den här övningen. Ni som känner att det är för mycket så ni håller höften kvar nere på golvet men följer instruktionerna helt annars i övrigt. Vi börjar som förra gången, vippa upp stortår och fotleder mot ansiktet, pressa stortårna mot varann, böj knäna så ni får ihop knäna där. Tryck ner hälarna i golvet, dra upp hälarna mot höften där. Vi sätter ihop händerna ovanför kroppen till en boll här, pressa fingrarna mot varandra. Och den som orkar nu, pressa ner hälarna, dra upp mot höften och lyft höften upp från mattan någon centimeter där. Yes. Så vi pressar hälarna, drar hälarna mot höften. Är det för tungt så håller ni kvar höften ner på golvet, men fortsätter dra hälarna upp mot höften. Håller kvar här, pressar fingrarna, så tänker vi på fotlederna. Nu sträcker vi ut fotled och tår där. Håll ihop stortårna, men sträck bort stortårna från kroppen så långt det går där. Och så vippar vi upp tår och fotleder mot ansiktet tillbaka. Och speciellt lilltån så försöker vi få upp så högt det går. Håll ihop stortårna mot varann, vippa upp lilltårna så högt det går. Och så sträcker vi ut fotlederna igen, tårna långt bort från kroppen där. Hälarna i golvet pressar ner och drar upp mot höften. Och så drar vi upp tår och fotleder mot ansiktet och vippar upp lilltåsidan av foten så mycket det bara går där. Och så bara släpper vi ner höften där, slappna av där, släpp taget, skaka av lite. Bra jobbat. Yes. Ska vi lägga oss på sida här? Lever ner nu. Yes. Vi lägger oss här så vi är helt raka i kroppen, så tänk en rak linje från axlarna ner över höfterna och ner till knäna. Knäna böjer vi 90 grader där. Och ligger ner på axeln där. Pressa riktigt ner axeln i golvet, inte bli att hänga liksom på axeln utan verkligen tryck upp kroppen med axeln där. Så breda axlar här också. Tänker vi att vi pressar ner den här armbågen i mattan, drar lite mot höften och det gör att vi lyfter höften lite upp från mattan där. Så vi står på knän och på armbågen där. Då har vi övre benet, sträcker ut benet där, sträcker bort stortån så långt vi bara kommer och så sätter vi ner stortån där långt, långt borta. Tar vi övre armen, fäller upp här och tänker att handen ska så långt bort från den där foten som möjligt. Så på övre sidan ska vi bli så långa som möjligt i kroppen där. Jättebra. Tänker vi översta foten, översta handen och lyfter vi uppåt här så högt vi kommer. Lyft ihop dem där. Och så sänker vi ner igen tillbaka där. Stort har vi långt, långt bort där. Handen vill riktigt långt bort där. Det ska bli långt på ovansidan här. En gång till lyfter vi fot och hand mot varandra där. Ner tillbaka igen, stortån vill långt, långt bort där. Handen vill långt, långt bort där. Så långt avstånd mellan hand och fot på övre sidan i kroppen. Tar vi ner igen handen hit, sätter tillbaka benen där. Och så fäller vi ner den där. Och så måste vi göra samma sak på andra sidan. Shit, det var i höften. Så vi tänker rak linje här från axeln. Höfterna är helt raka där. Vi böjer knäna 90 grader där. Understa armbågen, pressa ner den i mattan. Tänk breda axlar här, inte att hänga på axeln. Utan musklerna aktiveras där. Pressa ner armbågen i mattan. Dra armbågen mot höften. Lyft höften upp från mattan där så vi står på armbågen och på knä där. Tar vi översta benet, sträcker ut översta benet.
fäller ut stortån så långt det bara går där och försöker hitta en punkt som är så långt bort från kroppen som det bara går. Översta armen sträcker vi upp och långt bort från kroppen där. Så översta hand, översta fot, vi är långt bort från varann här. Tänker vi att handen och foten de vill träffas ovanför kroppen där, lyfter upp där så gott det går. Och så ner tillbaka. Sträck ut stortån långt bort från kroppen, handen långt, långt bort där. Och igen så lyfter vi hand och fot mot varann. Ner tillbaka, sträck ut stortån långt, långt bort från kroppen, handen långt, långt bort där. Och så kommer vi ner tillbaka, handen tar vi ner tillbaka, vi sätter knä tillbaks där. Böjer foten och så släpper vi ner tillbaka. Det är jättebra. Sätt kvarna. Gud, det är typ så här. Det är lite muskler i midjan där som behöver stärkas lite. Oh, det här jag behöver göra. Det här behöver jag göra för mig. Det här är dina då. Det finns på film så vi får repetera så här. Där kör vi varje tisdag. Absolut, det blir läxförhör där lite på maj. Kolla på läget. Vi ska lägga oss på mage. Mycket stånk. Det brukar vara, det är inte så mycket snack på mina tassar någon anledning. Vi börjar lite likadant som när vi låg på. Om du ska se något mycket så skulle jag vända mig. Jag borde spegla i andra änden där också. Vi börjar lite likadant som när vi låg på rygg. Så vi börjar sätta ihop stortorna mot varandra. Trycker ihop knäna mot varandra. Hälarna får gärna vara ut från varandra. Så den här övningen så får ni gärna titta ner i mattan så mycket det går. Men behöver ni glutta på mig så titta upp emellanåt och så tittar ni tillbaks ner i mattan igen sen. Så att nacken hålls lång och rak hela tiden. Så vi börjar med pannan ner i mattan där vi har händerna bredvid axlarna. Så handflatorna ner mot mattan, tummarna in mot axlarna där. Vi har stortorna ihop, vi har knäna ihop där. Tänker vi att vi lyfter nu, vi ska andas tre gånger och lyfta överkropp och händer upp från mattan i varje inandning. Hålla position i utandning. Så vi andas in, lyfter upp överkropp, huvud från mattan, händerna kommer upp, andas ut, håll position där. Och tryck ihop knän, tryck ihop tår där. Andas in, lyft upp lite till där. Andas ut, håll position. Pressa med tår, pressa knän där. Andas in, lyft upp ännu lite till. Andas ut, håll position där. Vi stannar kvar här uppe lite, tryck ihop skulderbladen, dra ner skulderbladen på ryggen, pressa armbågarna ner mot höften där. Och så sänker vi oss ner på mattan tillbaka där. Det är bra. Fäller vi ut händerna framför kroppen lite här. Tänker vi att armbågarna är lite framför axlarna här. Så att nästan under med kanske 5 cm framför axlarna där. Ju längre fram man sätter armbågarna desto jobbigare blir det. Men en aning framför. Knäna lite ut från varandra, fötterna lite ut från varandra. Nu ska vi göra en variant av planka här. Så vi tänker man tittar ner i mattan. Jag visar först så ska ni få göra sen. Tänker man som en vågrörelse, vi börjar lyfta nacken, börjar lyfta sen skulderbladen, sen kommer höften med upp så småningom och där uppe stannar vi. Så det är ingen stor rörelse utan en liten vågrörelse från huvudet ner mot höften. Så vi tänker där, vi lyfter huvudet, vi lyfter den mellan skulderbladen, lyfter höften en liten aning upp där. Yes. Så höften är lägre ner än axlarna. I den här positionen så trycker vi med armbågar, tryck med knän in mot naveln, så tryck alltid in mot naveln. Spänna magen ordentligt där, rök lite långa och breda i kroppen här. Och så sänker vi ner höften tillbaka på mattan. Det är jättebra där. Yes. Vi går tillbaka till där vi just var, sätter ihop stortorna mot varandra. Knäna ihop, stortorna är ner i mattan där. Har pannan ner i mattan där. Den här gången sätter vi tummarna in mot höfterna, så handflatorna är upp mot taket, tummarna in mot höfterna. Vi tittar ner i mattan men vi lyfter ansiktet över kroppen en aning upp från mattan där och håller positionen där bara. Tryck ihop stortorna, tryck ihop knäna. Tänk att vi drar en linje med tummarna längs med sidan på kroppen här. Så dra en linje där tills vi kommer ut i armhålan. Då fastnar tummen i armhålan, armbågen och fortsätter framåt här. Och här så tänker vi att nu andas vi och blir långa här. Så vi ska ta 3 andetag och skjuts fram armbågarna i varje inandning. Så andas in, skjut fram armbågarna. Andas ut, håll position. Tryck med magen, tryck knäna, tryck tårna. Andas in, skjut fram armbågarna. Andas ut, håll position där. Tryck med magen, tryck med knäna. Andas in, skjut fram armbågarna. Andas ut, håll position där. Tryck med magen, tryck med knäna, tryck med tårna mot varandra. Sen vänder vi och drar ner armbågarna. Drar ner tummarna längs med sidan på kroppen där. När vi kommer ner till höften. Då sänker vi ner över kroppen på mattan och bara slappnar emellan här. Jättebra där.
går vi tillbaka till vår planka position igen här. Så vi kommer upp på armbågarna. Armbågarna är lite fram på axlarna där. Händerna är nere i golvet här. Knäna och fötterna lite ut från varann. Och så tittar vi ner i mattan. Börja vågrörelse med att lyfta bakhuvudet. Lyft ryggraden mellan skulderbladen. Fortsätt neråt. Lyft höften en liten aning uppåt där och stanna där. Pressa ner händer, pressa ner armbågar, pressa ner knän, pressa ner fötter i mattan. Och så pressar vi in armbågar och knän mot naveln. Spänn naveln och bli riktigt långa och breda där i kroppen. Håll in magen hela tiden. Och så sänker vi ner höften på mattan igen där. Och kom hela vägen ner där. Bra. Sätter vi ihop tårna mot varann igen, knäna mot varann igen där. Tår och knäna i mattan där. Så sträcker vi fram händerna så långt det bara går. Så ta tag i golvet. Riktigt dra er fram så ni känner att ni sträcker ut till skulderbladen där så mycket det bara går. Så grabba tag i golvet med fingrarna och dra med fingrarna så ni nästan ska dra fram hela kroppen där. Yes. Så tårna ihop, knäna ihop här. Pressar vi ner fingrarna i golvet, lyft handflata, lyft armbågar upp från golvet, lyft bakhuvudet uppåt mot taket. Lyft lite i överkroppen där. Händerna är fortfarande ner i golvet där. Ta tag med händerna i golvet, dra med händerna i golvet där. Jättebra. Och nu ska vi lyfta lite korsvis här så vi tar höger hand först, svänger upp handflatan mot taket. Och så tar vi vänster ben, sträcker ut, fotleden sträcker ut knä där. Så gör vänster benen långt, så lyfter vi upp höger handen mot taket, lillfingret vill uppåt och bort från kroppen. Vänster stort tar vi långt bort från kroppen där. Yes. Och så tar vi ner handen och knä, hittar positionen igen, grabbar tag i golvet med höger handen. Vänster benen hittar position, tryck ihop stortorna, tryck ihop knäna mot varandra. Vi har fingertopparna i golvet, handflatorna upp, armbågarna upp. Vi har överkroppen lyft från golvet, vi har bakhuvudet lite upplyft också. Och så svänger vi vänster handflata mot taket. Vi lyfter höger foten upp där, sträcker ut fotled och knä där. Lyfter vänster handen så högt upp det går där. Tänk att lillfinger på vänster handen vill uppåt bort från kroppen där. Långt avstånd mellan vänster lillfinger och höger stortå. Och så hittar vi positionen igen, ställ ner vänster handen, grabba tag i golvet. Vi hittar positionen, fötterna trycker ihop, stortår trycker ihop, knän mot varandra. Dra med fingrarna i golvet och så bara slappnar vi av och kommer ner på mattan igen där. Bra jobbat. Yes. Då ska ni få komma upp och stå på knä. Här kommer vi rulla mattan lite så vi får ett litet stöd för knäna. Nästan kommer ner här framför. Så rullar man på något varv där så att ni får lite stöd. Så tänk att vi står inför axelbrett med knäna där. Så blir vi riktigt långa och breda igen. Långt och brett. Det är ett mantra som alla som har varit med får höra. Långt och brett. Så hitta lång rygg och nacke, breda axlar där. Tänk med knäna att vi lite trycker ihop knäna mot varandra och aktiverar lite insidan på benen där. Sätter vi så tårna liksom pekar ner i golvet där och hela den rakt upp så vi liksom står på tårna ändå bak på golvet här. Nu ska vi hitta balansen här så vi ska så långt fram så att tårna nästan lite lätta från golvet där bak. Så det är mest knäna som tar vikten och tårna just att de är lätta från golvet. Yes, du gör helt rätt där. Det är exakt det jag är ute efter. Ska vi igen böja i höften lite här så skjut bak höften en liten aning. Överkroppen kommer lite fram där så tänk att rumpan är kring här så vi inte faller bakåt. Yes. Hittar nya balansen igen där. Tårna tar i golvet men det är just att vi är lätta där. Jättebra. Sätter vi ut händerna till sidan här. Sätter ihop händerna framför kroppen där. Då känner vi att höften kommer lite bakåt för att hålla balansen. Lyfter ut händerna och drar bak höften lite. Hitta balansen där igen så skjut fram vikten så tårna lättar lite. Då trycker vi fram höften, kom bak med händerna lite. Hitta balansen igen där. Skjuter fram händerna bak med höften. Hitta balansen. Yes. Dra bak händerna, skjut fram höften. Det är bra. Går vi ner med händerna så vi tar ner på knäna och glider lite ner här längs benen. Så fingertopparna just tar där i mattan. Och där ska vi igen hitta balansen så vi just lättar från golvet där. Tar vi höger handen, svänger upp handflatan mot taket. Lyfter upp höger handen så högt vi kommer där. Så tänk att lillfingret framförallt vill upp mot taket där.
Lillfinger upp mot taket, vänster handen är kvar nere där så fingertopparna tar i golvet. Riktigt tänk att ni vrider handen så handflatan är uppåt där, det är bra. Kommer ner tillbaka med höger handen. Sätter ner höger handen där vid knä, fingertopparna ska ta lite i mattan där. Drar vi upp vänster handen så handflatan upp mot taket. Lyft upp lillfingersidan framförallt där. Högt upp där, jättebra där. Spänn i rumpan här, du ska känna att sätesmuskeln är på jobb. Kommer ner tillbaka där. Byter hand, gör precis samma sak en gång till. Lyfter upp höger handen så handflatan upp mot taket. Lillfingersidan av handen är rakt upp mot taket där. Bra. Kommer ner igen där. Och så tar vi vänster handen, lillfingersidan vill upp där, handflatan rakt upp mot taket. Det är bra, håll handen kvar nere på benet där, yes. Och kom ner tillbaka där. Det är bra. Tryck med händerna lite in mot benen här så släpar vi oss upp, skjut fram höften lite där. Kom hela vägen upp där tills vi är rakt upp. Och sen ska ni få komma upp och stå igen här. Bra. Vi ska köra en liten final här. Alla bara ja! Jag ska komma upp då. Jag kan fortsätta en halvtimme till. Om ni vill, vi har tid. Jag vill gärna att de kommer få jobb imorgon, ja. Yes. Vi ställer oss med fötterna ganska nära varann här. Jag tänker att stortårna ihop från varann, hälarna lite ut så att det ryms en fot emellan hälarna där. Men stortårna ihop där så att de träffas. Vi böjer knäna lite och trycker ihop knäna så vi ska stå som vi är lite kissnödiga nästan här. Yes. Det känns faktiskt. Hitta längd i kroppen igen, bredd i kroppen igen och så skjuter vi bak höften lite där. Så vi är lite framåt lutade där. Knäna pressar ihop där. Tänk om ni kan pressa ut hälarna från varandra lite där. Då får ni lite mer aktivitet på utsidan. Mm. Knäna trycks ihop, hälarna pressar ut hela tiden här. Sätter ut händerna här till sidan, hitta breda axlarna här. Trycker ihop skulderbladen bak på ryggen. Tänk att ni bänder upp framsidan. Dra ner skulderbladen. Pressa ner armbågarna mot höften där. Jobba ordentligt med baksidan här. Sätter vi ner ihop händerna till en boll framför kroppen här. Och den här bollen lyfter vi upp här så högt vi bara kommer. Och nu pressa ut hälarna där. Tryck ihop knäna mot varandra. Och känn hur ni får mera längd genom att pressa hälar och knä där. Yes, och så ska vi andas, triandet och bli riktigt långa här. Andas in, skjut upp händerna, pressa ut hälarna, tryck knäna, andas ut, håll längden, tryck med magen, pressa knän, pressa hela. Andas in, skjut upp där, andas ut, håll längden, tryck med magen där, pressa ut hälarna, tryck ihop knäna. Andas in, skjut upp händerna där, andas ut, behåll höjden, pressa ut hälarna, tryck knäna, tryck med magen där. Känn på längden här, vi njuter riktigt här nu. Pressa ut hälarna, känn knäna där, tryck upp händerna. Och så kommer vi ner med händerna där. Trycka fram höften med sätesmuskeln. Kommer upp och står igen där. Skaka av lite. Bra jobbat. Bra jobbat. Tack så mycket. Tack.